Teknikutvecklingen går allt snabbare och lösningar som nyss beskrevs som framtidsvisioner är redan här. Inte minst inom transportsektorn med exempel som elvägar och självkörande bilar. Sverige har kommit längre än vad många tror och utmaningen handlar om att få infrastrukturen att hänga med. Att bygga om befintliga städer och vägar är inte så enkelt. Vi behöver förstå hur vi ska rigga vår infrastruktur för att inte riskera att bromsa utvecklingen och säkerställa att nya transportlösningar faktiskt kan genomföras. I Almedalen, måndagen den 2 juli i Kopparsalen på Klaren Hotel, kommer vi på EY tillsammans med vår namnkunniga panel att diskutera vad den snabba utvecklingen inom teknikområdet betyder för samhällets infrastruktur och vad vi behöver göra på både kort och lång sikt för att hålla jämn takt med utvecklingen. Vi kommer att ha några av Sveriges främsta beslutsfattare på plats för att delta i debatten. Och du kan se hela vårt program på vår hemsida. Hoppas att vi ses i Almedalen.